Hundratals köade på tisdag morgonen när Malmö FF släppte biljetter till derbyt mot Helsingborg. Det är årets match. Så att, klart man vill ha biljetter till den. Jo, det är roligt att se, för egentligen kommer vi från Helsingborg. Men numera håller jag på Malmö FF. Det ska bli spännande. Ja, det första kan ju vara kvart över tre. Ja. Jo, därför att det är HIF, det vet jag, det brukar komma mycket folk, men det kommer inget folk från klockan 8:30, 7. Ja, det kommer en klockan 5 också här. Men jag var först. Lokaldav, det är Malmö mot Helsingborg, det är mycket viktigt. Alltså. Mycket viktigt att slå dem, för de brukar vara rätt stora i hackan nämligen. Att vi inte värnar någon sursyl, alltså. Men så ska vi visa tvärt emot. Freja, kom till pappa. Freja! Det var inte alla som gillade att köja